Årets Soul R&B, Fatima, Yellow Memories, Jasmine Kara, Unbreakable, Kim Cesarion, Undressed, Mapei, Hey Hey, Sebastian Mikael, Speechless, Zainab Osei, For Madeline, Snow Allegra, There Will Be Sunshine. Tunga artister som är nominerade. Här har vi kuverten. Årets Soul R&B är ingen mindre än Zainab Osei! For Madeline. En applåd. Stay lost and found by whoever stays around, forgetting. Hon har turnerat med Oskar Lindros, Maskinen, Loop Troop, Stor, Linda Pira med flera. Hon kommer från ett talangfyllt hem dessutom, där ena systern liksom henne själv sjunger och den andra jobbar på Sveriges Radio Metropol, där ni kan höra henne varje dag. All kärlek till er. Låt The Younger of Hard Time ha tagit svensk soul och R&B till nya höjder. Och jag måste säga att det känns så underbart att veta att denna person finns på våra svenska frimärken idag. Så när alla rasister vill skicka en frankerad brev någon gång, så måste de se denna afrosvenska hjälte på frimärken. Det där är värt en applåd, mina vänner. Kom igen! Vi behöver fler afrosvenska, romer, muslimer, judar, folk från orten, folk från landsbygden och glesbygden på våra frimärken. Ge Zainab Osei en applåd! Hej allihopa. Tack så hemskt mycket. Jag måste börja med att tacka Kingsize, som var den första tidningen som skrev om mig. Det här var den första galan jag fick sjunga på också, så tack så mycket Kingsize. En applåd för Kingsize. Och så måste jag tacka min producent Magnus Lidehäll, också kallad Filthy, som liksom styr upp, sorterar i min hjärna på en nivå. Också proddat Jackie, Mapis grejer. Så tack så hemskt mycket. Ha en trevlig kväll.